Yeah, hey, jag tänkte göra en What's on my iPhone för att någon vill ha det. Så ja, då börjar jag. Det första jag har är i min bakgrundsbild. Så drar jag så här. Börjar på redan. Nu kan jag så här så jag kan se samtidigt. Så typ här har jag min kalender. Så ser man typ så här. När jag typ har inställt eller något sånt där. Här ser jag mina bilder. Ja, sådär typ. Jag ser kamera här. Ja, skitsamma. Sen har jag vidare med video där. Sen så har jag min musik. Där, man ser inte så bra men jag. Eller? Nej, mina kartor menar jag. Där. Och så min klocka. Vad fan står det? Aktier. Jag vet inte vad det är för någonting jag har använt. Så står det tidningskiosk. Vet jag inte vad det är för någonting. Sen så har jag iTunes story. Jag vet inte vad det är. Det tycker man laddar ner till musik tror jag. Och sen så den där. Jag vet inte vad den heter. Game Center. Så har jag inställningar där. Det är så FaceTime. Det är så min musik. Min typ. Fan det. Safari. Mail och med. Telefon. Det är så typ när jag. Så när jag snurrar ett varv så kommer jag hit här. Så här uppe har jag min Instagram. Sådär. Lite. Sådär. Sen så har jag min kik. Medan här. Okej, ja. Ni kanske inte vill se vem jag snackar med. Sen så har jag min Lips World. Där. Ett spel. Sen har jag min Viber. Sen Ask. Ja. Här kan ni skriva frågor till mig. Vad heter det här? Tre, och nu står det på fel håll. Tre sparsan ett. Vet jag. Sen så har jag ju Dayways. Alltså typ bilderboken. Där heter jag. Vad heter jag? Talle Snalle tror jag. Sen så har jag mina meddelanden här. Jag går inte in och visar på allt, men jag försöker göra på allting så gott som jag hinner. Oj, nu var jag inne på videon. Vi hade skrivit lite så här. Men jag har lite sånt där. Sen så har jag min Facebook där. Har inget mer än just nu. Men ja. Och så ser det typ så här, lite sådär. Sådär nere. Och på Facebook heter jag. Så här. Och så ser den ut så här då. Så det är Therese Persson. Sådär ja. Sen så har jag videofamin. Det är typ bara typ man fixar sina videos på. Eller. Vad säger jag? Ja, videofamin har jag. Och sen så har jag videostar. Sen så har jag Snapchat. På Snapchat heter jag. Ding, ding, ding. Sådär. Jag vet inte, sätter man. Så här. No one can be done. Sådär heter jag. Ja, 3.00 i alla fall. Sen så har jag Skype. Och där heter jag Endless Lisette. Så den här Big Day, eller Big Day Late. Och då är det typ den här som man räknar ut. Så är det 255 dagar tills jag ska till Grekland. Ja. Sen så har jag min blogg där på bloggplatsen. Så den här Timercam. YouTube. Skillmaten. App Store. Eller ja, App Store heter det.
Sen så har jag några spel här. Quick Campen. Subway Surf. Inte vad det står på den här. Free Magic. Retrika. Det är sånt jag beställer och kläder på typ. iTube, Camel Pro, Lips World 2, MIO 2, typ en sån man typ har smiles och sånt på. Jag syns Nelly Bansons blogg. Sen så en till sida så står det verktyg där. Och så trycker jag där så har jag typ kontakter. Ja, där. Min räknare, kompass och röstnämon. Så ja, det var typ det jag har på What's On. Så det var typ min What's On my iPhone. Men jag hoppas att ni blir nöjda med den här videon. Den blev skitlång, men ja, jag ska. Ja, men jag hoppas att ni gillar videon, så hörs vi. Puss hej!